Ja, då finns jag åra två unga herrar och hur är det dit? Hej Bjärsjö. Kärrstan. Och är det stolt vid en skøytebana? Ja, för nästan till det. Jag är helt öliga stolt. Det är det. Har det bra skøyta för? Omkan du. Nej, jag är först förresten nu. Det syns lite åsen där, snurrar runt och skøyta kött och allt möjligt. Hade du huggit i Seanvarp eller lärt av Emme? Lärt av Emme, ja. Nej, vet inte, jag har prövat sig rullskott för att jag är snugg långt att det samma. Ja, så han det. Det är en grupp på det samma nästan alltså. En skøytebredd i Havne, kan det uppföra sig till ishockey till Drangsar Locksharet? Det var nog cool. Det är det så där bra ja. Nu är det bara Sorengar, kan du huxa sig att till komma norr efter att röna skøytebredd in i mitten? Ja, så det kommer gott vara ja. Jo, det är helt. Det är man prövar sig för till att vi. Gott uppskott att komma vid kamraten. Ja, faktiskt. Det är det ja. Tack för pratet bara och 100 gånger. Tack för det.